Då ska jag titta på vilken som är variabelterm då i det här uttrycket. Och En variabel det är någonting som kan variera sitt värde, som inte har ett bestämt värde. Och De brukar vi skriva med en bokstav. då. Så det här är variabeln, n. Variabeltermen är då alltihop det här. För jag har en term här subtraherat med en annan term. Så svar. Variabeltermen är fyra N, alltså den där.